Bam, de la cruz. La dukkaa sua! Kyllä mä en jatkuva. Mä en 6 minuutin kvar, blir lite action nu då. Oj, Jonny! Jävla tur du har mössa på dig. Jag provar att locka. Nu är det farligt. Landningsställ. Fan, det är mycket att limma. Ja, det tar säkert 5 minuter. Nej, gå upp och bara äta på alla fall. Så det blir inte så lät nu då. Det är det senaste. Oj.